Jag vill jättegärna prata om familjen för att det är det viktigaste vi har. Och så vill jag också att, familj, att det ska vara trendigt att ha barn. Jag upplever nu när man bor i Stockholms... Jag bor ju inte i Stockholms innerstad, men jag är ju där hela dagen i jobbet. Och det är det minst trendiga man kan ha. Det är, folk skaffar inte barn idag. Så jag tycker att det är värt att lyfta den frågan. Att det är det absolut viktigaste. Och det är någonting alla ändå gör till sist. Men jag tycker man ska skaffa barn tidigare och leva väldigt liksom, jordnära och så. Men det är så här fråga jag brinner för. Jag tycker man ska få göra vad man vill. Jag tycker det kan få finnas kvar. Men jag själv skulle ju inte ta det för att jag är för mycket en arbetsnarkoman. Så jag skulle ha svårt att... Jag har svårt att förstå dem som... Fast jag tycker alla ska få göra som man vill. Men jag tycker att när... Jag har ju 3 barn och jag vet hur mycket tid över man har. Det tar inte så mycket tid att ha en spädbarn under det året. Så att jag tycker att... Man kan göra så mycket mer samtidigt. Man kan plugga, man kan jobba kanske mindre än halvtid samtidigt som man är hemma och så. Så att jag har svårt att förstå att man verkligen bara vill vara hemma. Men vill man det så ska man ju få göra det. Och då är det väl bra att det finns.